Uddas tar den och så är det spel på liten yta och Karlqvist, mål! Patrik Karlqvist nätar. Överlistar Linus Söderström. Ja. Wickman får en ny möjlighet här, spelar snett bakåt och sen sitter kvar av för Örebro. Och Melvin Fernström. Robert Olsson, Skellefteå-tränaren. Några mardrömsminuter för hemmalaget här. Så sitter pucken. Ur ingenting alls kommer en snabb reducering. 1,5 sekund från periodens slut. Den går väl via Requenville, va, som ska sparka undan pucken. Han touchar den och...